Hej och alltså, välkomna till Go Simulator del 1. Yay, vi är typ i den här världen här då. Jag, what? Ja, vi har kan tydligen slicka. Jag har aldrig kört det här spelet förut. Så att det kommer bli intressant. Kan aldrig påköra en bil. Oj, nej jag vill inte åka på bilen. Jag vill, vad händer? Jag tror vi blir mosade. Kan vi inte köra en bil typ? Det skulle vara skitnice att kunna. Vänta, jag kan få svärdas, okej. Oj, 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 jävlar, okej. Oj, vad fan händer med dig? Och här har de en samling. Don't penis. Don't penis, okej. Ingen penis här, jag tror att det är en bock då. Eller så. Oj, ja, ledsna men. Vad fan låter de? What the fa- alltså no penis tjej, vad fan är det här? Fan, säljer ni penis så här? Fan, nu blir jag rädd. Vadå penis? Vad är det här för något? Åh! Oh! Jag har sett en luftskap på YouTube en gång. Är det den här som man kan klättra upp och den typ gör världens jävla hopp? För jag har sett lite på YouTube och då typ gör man challenges. Challenges, ja. De går inte om min fina svenska, men ja. Jag säger mot den lastbilen, det kan vara jätteledsen. Hassan bromsar inte ens och slår mig liksom. Kan man slå ner såna här skyltar? Okej. Hur kommer man upp i lyftkran nu då? Oj, oj! Vad är det? Kan man... Jävla laggar. Helvete. Okej, här steg jag. Finns ingen hiss. Ja, vi klättrar väl. Så fan ser han ut. Jag får lag spikes. Det är inte alls ett krävande spel alls. Alltså, får man, alltså, det känns som att spela på en laptop typ med 3 FPS. Vänta, jag har en... What the fuck is that? Jag har gräs för min strumpa, okej. Okay. Åh nej, man måste gå runt. Fan vad farlig lyftkran! Till inte ner nu får vi. Eller gå ut. No! Åh nej. Klättra nu. Lugnt och fint. Åh yes, vi är uppe. Vi är uppe. Vad är det här för något? Okej. Kan man gå ut här då? Kan man gå på den här? Tror man inte igenom då? Man kan hoppa på. Och den studsmatta där eller? När det fläktar kan man flyga. Jag hade för mig att man kunde flyga på de här fläktarna. Oj. Oj, där dog vi. Vänta, en till sån här jävla självmordsbenägen. Jag kan inte göra han. Hjälp han lite på traven. Oj! Oj, en faceplant. Hoppa med BOOM! Ingen trafik, bra. Jag tänker att det... OJ! OJ! Förlåt mig. Vad fan är det här? What? Oh, man kan man gå in här? That goat's killing it. Hej! Ja, vi köper lite pasta. Oj. Oj, san. Lite pasta var det, ja. Oj. Pastan. Oj. Oj, san. Sorry, jag menar inget illa, men jag är lite fet. Vad är pastan? Men akta på dig! Jävla gröna skit. Okej, lite whisky här då. Oj. Och chips. Oj, san. Det var dålig kvalitet. Vad fan är du? Vad gör du här? Standard goat. Var det ett barn som sa det? Standing goat. Okej, det där var farligt ställe. Det är dålig kvalitet på bilen alltså. Varför ett får stånga en bil och springa till hela bilen? Var en kvinna? Mm. What? Doftar så jävla illa så dörrarna kommer. Okej. Förlåt, jag har inte duscha.
Alltså han ser ut som en sån jävla fjortis i rumpan. Han går bara Oj, jag är sån där hus. Åh, sån här. Träna dig lite nu. Wow! What the fuck? Jävlar! Okej. Okay. Helvete. Hallå, hallå. Varför har de basketboll inne i huset? Oj. Kan man förstöra fönsterna? Så ska det se ut. Oj, sant. Och kolla en tv. Kan man... Oj. Det är typ som Minecraft typ. Eller? Hallå? Oj! Oj! Shit! Ja, men inte, vi sitter fast. Hjälp, vi sitter fast i garderoben. Fan farligt. Okej. Okay. Vi går upp här. En bas. Här står ju någon. Okej, okay, bra att veta. Här inne sitter jag och spelar. Oj. What the fuck? Ja, där är när jag spelar CS då. Men loss ut. Där är vi sover nu. Ja, vi hoppar ut genom fönstret. Amen! Vi måste undersöka allting innan vi börjar dela våld. Hallå? Oj. Fan, är folket tillbaka där nu? No penis food. Jag skjuter dig på dina vänner där. Alla dör! Vad är det för fel på folk? Vem fan kastar yxa på väggen så här? Oj! Så kan det gå. Vad är en klocka? Vad kan man göra med den? No, jag vill inte ha någonting. Jävla tid. Jag ska somma med Ernst. Vi kan blocka lite blom. Oj. Vad var det för något? Ja, slutet på den här videon blev lite galet. Men det var ju bara för att fullt i mitt minne på datorn och liknande. Men ja, glöm inte att kommentera lite tips och tricks om just Goat Simulator. Så syns vi nästa video. Hejdå.